Hej och välkomna tillbaka. Vi ska laga en riktigt härlig enkel torskrätt. Börja med att dela fisken. Skär bort det lite tråkiga biten där. Lägg det i mjölet. Då är det dags att ta blomkålen och steka lite olivolja. Så någonting. Och se med de här härliga blomkålsbuketterna. Blomkålen, den är i pannan och steker i lite olivolja som sagt. Så vi vänder runt torsken här med lite mjöl. Så den blir meunière-stekt som man kallar det för. Tar vi lite smör i pannan. Så då är smöret i pannan, så nu tar vi den här mjölade torsken och lägger i från en liten smörstekning. Så, då har vi den härliga torsken här. Stekt i smör, mjölad och stekt i smör. Och här har vi då blomkålen som bara är brynt till lite olivolja. Så vi börjar med att ta lite salt och peppar på blomkålen. Och lite grann på fisken här. Så. Och så kör vi lite grann peppar också. Så, vi avslutar med lite dill i blomkålen. Det kan vara gott med rikligt med dill, det ger härlig god smak. Så, bara blanda runt detta. Det doftar helt underbart med blomkål och dill. Så där, då ska vi ta och lägga upp på tallrik. Här har vi ett brynt härligt smör. Doftar helt underbart. Lite nötigt och härligt. Och den ska vi då spräcka, som jag berättade innan, med lite soja. Japansk soja. Så vi häller lite grann soja här i. Så får vi den här vinägretten på brynt smör och japansk soja. Så vi börjar med att lägga upp lite fisk på tallriken. Två goda bitar. Så någonting. Och så kör vi lite grann blomkål på toppen. Och sen avslutar vi med lite grann hyvlad parmesan bara till. Och när man då häller den här varma brynta smör och sojavinägretten över, så smälter den lite grann och blir helt fantastisk i smaken. Så någonting. Underbart gott. Blomkål, dill, stekt torsk och lite sojasmak med brynt smör och parmesan. Smaklig spis.